Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Långsam svenska med Lisette och Katrin. Eller som det också heter, Fika med Lisette och Katrin. Vad har vi för fika idag, Lisette? Idag har vi 3 olika sorters fika. Nej, vi har 4 olika sorters fika. Vi har kardemummabullar. Vi har någon form av pralin. Det är de här. Med smak av tiramisu och saltkaramell. Sen har vi glutenfria chokladkakor. Det är de där. Och sen så har vi även några små godisar. Himla söta. Idag tänkte vi prata om coronaviruset. Det finns säkert många som tittar som har blivit påverkade av viruset på ett eller annat sätt. Många som inte har blivit fysiskt smittade har ju blivit psykiskt smittade. Man tänker på coronaviruset hela tiden och tittar på nyheterna och tittar på YouTube-klipp och allt som har med viruset att göra. Och då är det lätt att gripas av panik. Är det bra, Lisette? Nej, det är aldrig bra att gripas av panik. Utan det ni ska göra, det är att lyssna på myndigheterna i ert land. Vilka restriktioner och rekommendationer de går ut med. Allt annat som ni läser i sociala medier, där ni hör av grannen, där ni hör på stan, får man vara lite källkritisk till. Det är ju inte säkert att det stämmer. Precis. En sak som kan vara bra att tänka på är att man konsumerar lika mycket nyheter och information om viruset som man konsumerar andra mer neutrala saker. Våra hjärnor är programmerade att söka ut faror. Vi vill hitta farorna i alla situationer för att hålla oss trygga. Men det är inte nödvändigt idag för våra hjärnor att göra det. Så var snäll mot dig själv och din hjärna och försök att balansera det du konsumerar på internet. Och tänk på att inte sprida information som du inte är helt säker på att den stämmer. Utan fokusera på det som du hör från ditt lands myndigheter. Det som de vill att du ska göra. I Sverige så är det bland annat att vi ska alltid ha en god handhygien. Vi ska tvätta våra händer ordentligt. Vi ska också distansera oss från människor när vi är utomhus. Inte gå för nära, inte vara i stora folksamlingar. Vi får jättegärna använda handsprit. Och är vi sjuka eller känner några av de symptom som corona ger så ska vi vara hemma. Ja, det är väldigt viktigt att stanna hemma om man känner något symptom överhuvudtaget. Och precis som Lisette säger så har alla olika länder olika uppfattningar, olika beslut som har fattats och olika riktlinjer. Och vi som individer kan inte ta på oss att komma på egna riktlinjer eller ta egna beslut. Så om ditt land säger att det går alldeles utmärkt att fortsätta gå till jobbet om du är frisk och kanske inte i någon riskgrupp, då är det vi måste göra för att samhället ska fortsätta att fungera. Och om man har möjlighet så är det här ett jättebra tillfälle att stötta dina lokala företagare. Att till exempel inte sluta shoppa eller äta mat. Att fortsätta leva så normalt som möjligt så att när krisen är över så att det inte har blivit så att väldigt många företagare går i konkurs. Utan vi vill ju att samhället ska kunna fortsätta precis som vanligt. Det man kan göra också är att kontakta lokala företagare och fråga hur man kan stötta dem.
Vissa erbjuder presentkort och liknande. Vissa restauranger erbjuder take away mat, så man kan äta deras mat fast man inte är på plats och riskerar att bli smittad eller att smitta vidare. Så det är våra tankar kring coronaviruset. Vi behåller vårt lugn och vi lyssnar på de instruktioner som vi får. Vi hoppas såklart att alla som tittar följer era länders instruktioner och att ni är friska och krya. Tills vi ses i nästa video får ni ha det jättebra. Hejdå! Hejdå!